9. Fem, fyra, tre, två, ett, kör. Höger 5 minus, halv lång. Till vänster 5 plus. Till höger 6 över litet krön. Till höger 5 över krön. Till vänster 5, halv lång nyper. Höger 4 över krön. 50, vänster 3, 50. Höger 3 minus. Till krön, höger 3 minus igen. Till vänster 4 minus. Till vänster 4 igen. Höger 5 krön, vänster 4 plus. Till höger 5, 250. Varning, höger 6 till öppen vänster 1 smalt. Omgående krön i höger 2 minus, sten inner. Alltså höger 2 minus är direkt sten inner. 100. Höger 2 plus över krön, nyper något till vänster 2 minus smalt. Höger 5 över litet krön. Vänster 6 50 och höger 3 minus. 120. Vänster 5 minus, nyper till 2 plus över krön. Diket ytter, alltså nyper 2 plus. Sen blir det höger 2 minus 80. Gupp, höger 2 plus igen. 40. Höger 3 minus över krön. 40. Höger 5 minus över litet krön till lyft. Omgående vänster 6 över krön. Trång till vänster 6. 40 och vänster 2 förbi vägskäl. Lång. Till höger 4. Höger 4 och höger 6. Till vänster 5 minus, höger 5 minus. Vänster 5 minus och höger 5 till vänster 4 plus över krön. Till höger 4 minus, till vänster 2 plus över krön i höger 6. Vänster 2 här. Höger 6, 120. Pass, vänster 4 plus över krön, sten inner, dyker ytter, omgående. Höger 4, 60. Vänster 4 plus. Till öppen vänster 1, sten inne. Åh, vad sen jag var. Höger 6 över krön, sprätt till vänster 2 över krön här. Höger 5, 60, öppen höger 1 här framme, öppnar. Till vänster 2, minus nyper, 30. Höger 2 över krön. Höger 2 kommer direkt här sen. Vänster 4 plus krön, 30. Vänster 4 plus till höger 3. 80. Vänster 3 plus pass, nyper minus över sprätt. Till höger 4, 80. Öppen höger 1 till höger 2 minus omgående. Öppen höger 1 där till höger 2 minus omgående. Höger 2 direkt där. Vänster 4 minus över krön, pass trångt, 40, sen. Kort öppen vänster 1 i vägskäl. Till höger 4, sten inner och vänster 2, 50. Vänster 5 minus över krön, 60. Vänster 3, 50. Och vänster 2 plus. Kommer vänster 2 här. Vänster 5 över krön, pass. Sprätt, vänster 50, höger 4. Varning till sprätt. Det är två sprätt här i de höger 4. Ta igen dig här. Bra. Höger 4 plus, höger 5 där till. Höger 5 över spredd, sten inner. Höger 4 minus smalt, vänster 2. Vänster 2 igen. Till höger 2, halv lång. Till vänster 2, 50. Pass, höger 2 plus över spredd. Till vänster 2, sten inner, öppnar. Till öppen höger 1. Öppen höger 1 där. Till vänster 2, öppnar. Höger 2 minus. Här höger 2 minus. Upp till vänster 2 plus över krön. Höger 5 över 2 sprätt. Ja. Till vänster 3 här. 40. Vänster 5 över krön. Pass 30. Öppen vänster 1 ner över krön. Till höger 5. Lång. Nyper 2 plus. 40.
och höger 3. Upp vänster 5 i krön i höger 4 plus pass trång 30, öppen vänster 1 dike ytter. Höger 2 över krön. Ja. Vänster 3 80 gupp. Höger 2 vänster 3 sten inner. Höger 4 plus över sprätt vänster 5 till höger 2. Till kort vänster 2 över sprätt. Pass trångt och vänster 2 igen. Vänster 2 igen. Höger 2 plus. Höger 3 sten inner. Vänster 2 minus och sen kommer vänster 2 plus. Höger 5 vänster 4. 30 och vänster 2 plus. Till höger 2 över krön ner till vänster 2 halv lång. Till höger 4 minus 30. Höger 2 nyper här. Vänster 3. Höger 4 minus över krön. Genom bom 40. Höger 3 vägskäl. Sten ytter. Till pass. Höger 3 plus över sprätt. Till vänster 4 nyper något. Litet krön. Höger 5. 120. Höger 5 till öppen vänster 1 över krön. 40. Höger 4 plus 50 och